Och då har vi kallbloden uppsamlade bakom startbilens vingar med cirka 100 meter kvar till start. De är iväg snabbast 3 Mysch Freja. Nummer 6 Mysch Meja till täten följt av 5 Järvsö Johanna. Det är läget in i den första svängen. Galopp för 6 Gagna. Galopp även 7 Trönöborka. Vi har också haft galopp tidigt för 2 Läckra Lisa. Galopperar också 4 Snotra AK. Ur svängen med nummer 3 Mysch Meja. Följt av ett Nova Tabak som är i rygg på ledaren. Det är när vi är på väg upp för att passera 500 meter. 3 Mysch Meja kommer till halvvarvet på kilometertiden 29,0. Leder med varvet kvar. Först i andra spår, nummer 5 Järvsö Johanna. Andra ytter 11 Myllkär Salma. Trea på innen 8 Ailaiser. Följdade bakom av 10 Vinnare Vinna. 12 Bore Milli som finns som trea i andra spår. Det är när vi har dem här med halva distansen kvar. 4 Snotra AK längre ner. Liksom 9 Marelda. På väg att ansluta efter sin galopp också nummer 2 Läckra Lisa. Galopperar 12 Bore Milli samtidigt som 11 Myllkär Salma är på gång men galopperar den också. 1000 meters passering på en 29,1. 3 Mysch Meja. Allt jämt där framme i täten. På utsidan finns 5 Järvsö Johanna. Så finns längden bakom 3 Mysch Meja. Vi har 10 Vinnare Vinnare bakom på gång igen då. Via 3 11 Myllkär Salma. Ryggledaren 1 Nova Tabak. Kommer i utgången av sista svängen 11 Myllkär Salma. Är på gång här ute i spåren för att ta upp jakten på nummer 3 Mysch Meja. Som leder här vid upploppets början med 5 Järvsö Johanna på utsidan. Då kommer 11 Myllkär Salma i tredje. Längre ner också 9 Marelda. Invändigt 3 Mysch Meja mitt i banan 11 Myllkär Salma. Som har kopplat greppet och ser ut att ha det under kontroll. Kommer här med 11 Myllkär Salma. Diskolysera nummer 2 Läckra Lisa.